Välkommen till en ny video, vi är fortfarande på Madeira. Idag är vi på Cabo Grigaro. Och det är typ en cool utsiktsplats. Väldigt cool utsiktsplats. Mm. Det stod att det skulle vara gratis, men det kostade 2 euro att gå ut, men det var värt. Och vi ska berätta lite vad olika saker kostar på Madeira i dagens video. Precis. Så häng med! Den här utsiktsplatsen ligger typ 20-30 minuter från Funchal. Och här går man ut på ett glasgolv. Så det ser ut som att man är liksom över bergen och vattnet. Det är superfint och man kan tänka sig att det kan vara lite läskigt om man är höjdrädd. Men det var faktiskt inte alls läskigt. Utan det var bara otroligt fint och man såg en jättefin utsikt över havet. Och man såg bort till stan. Det var verkligen en fin plats. Sen åkte vi vidare för att äta lunch och vi hittade att det fanns en ganska bra fiskeby i närheten. Så jag tänkte att det blir ett perfekt lunchställe. Vi är i den här lilla fiskebyn Camara do Lobos, tror jag inte. Och vi ska lösa parkering här, det blir 2 euro. Till 1 euro i timmen kostar det. Och de flesta parkeringar är gratis här? De flesta parkeringar är nog gratis, men om man står i en parkering med blå ruta så kostar det ju. Det var bra vägar att köra på ner till den här lilla byn och det känns verkligen skönt att gå runt i solen. Vädret har varit lite varierande här under veckan och ett tips är att kolla in webbkamerorna som Madeira har så man kan se vad det är för väder på de olika platserna. För vädret kan skifta väldigt mycket på olika delar av ön samma dag. Sen hittade vi ett litet lunchställe som serverade mackor så det blir lite macklunch idag. Spännande. Det ser gott ut. Sen åkte vi tillbaka mot hotellet och idag då är det äntligen lite mindre vågor för hela veckan har det varit väldigt stora vågor och vi är supertaggade på att simma men de stora vågorna har hindrat oss men idag är det alltså dags. Idag ska vi känna på vattnet lite och första grejen är ju att få på våtdräkten ordentligt. Den är inte på jätteofta nu under vintern eftersom hemma så simmar vi ju mest bara inne i poolen eller bada isbad men då har vi ju ingen våtdräkt på oss. Att det var lite vågigt. Så hur känns det? Det är okej. Okej. Det var ju gött ändå att kunna simma utan att frysa. Verkligen. Svinget. Härligt. Det blir ett sim i morgon bitti också. Kanske bada i poolen. Simma i poolen. Många kanske undrar vad det kostar att äta på Madeira. Äter man typ en lunch eller middag så kostar det runt 10-15 euro så får man en ordentligt bra och god måltid på de flesta ställen. Men lunchen idag kostade 4, så det var ganska billig lunch idag. Här kan vi se vad det kostar med hus här. Vad brukar det? Det här kostar 425 000 en lägenhet. Euro. Det här kostar 185. Och här tar vi. Det här är ett hus uppe i någonstans. Berget? Ja, 185 000. Det var jättefint. Ja.
Tobios kostar 1,50. Det känns som att det är billigare än hemma. En sån här kostar typ 30 hemma kanske. Kurodo kakao. Det här är deras speciella bröd som är gjort utav sötpotatis. Sjukt. Du köper med sån här. Kolla, sötpotatis. Här. 1,68 kronor kilot. Vin kan man få för 2,99. Oj. 2,99 för en flaska vin. Det är billigt. Det är jättebilligt ju. Jag tror inte hon skulle gilla det här faktiskt. Hon gillar inte såna ben. Kolla tonfisken nu. Det kostar liksom 15 kronor kilot. 150 kronor kilot. Vad kostar det hemma? Typ 300-400 kronor kilot. Det är jättedyrt hemma. Kolla vad stor den fisken är. Sjukt. Här är det speciella fisk, scabba fish. Den ser ju jättehemsk ut, men den är jättestor. Det känns faktiskt som att allt är lite billigare här på Madeira. Tror du de har fisk i bort? Jag tror det. Tror du? Mm. Såna här är goda. Det är ingen som har tagit hit fisk på. Vi borde importera det. Att flyga hit och att bo på hotell varierar ju väldigt mycket säsong till säsong. Eller om man åker liksom på vintern eller på sommaren. Så man kan hitta riktigt bra priser om man bokar i god tid. Nu ska vi gissa vad mangon kostar. Jag tror att den här kostar kanske 1,5 euro. Skriv vad ni tror i kommentarerna så ser vi vem som har rätt. Hemma. 20 eller 2 euro. Typ samma som hemma, eller? Ingen aning. Jag tror jag hittade fel till dig förut. Jag köpte en liten burk för jag hittade inte stor Cola Zero. Och jag tror att jag ser stor Cola Zero nu. Vad kostar den här hemma? Jag vet inte. Inte jag heller. Den här. 0,72. Solkräm med 50 SPF kostar 12,59. Så klippa in vad det kostar hemma. Jag har ingen aning om vad solkräm kostar hemma. Har du det? Nej. Inte jag heller. Det är många år sedan jag använder solkräm. Jag vill inte ha det. Nu ska vi se vad mangon kostar det. 2,08 tror jag. 20 spänn. Ja, det är ju typ som hemma. Eller hemma är det typ 20 ibland, eller? Extra pris 20. Undrar vad den smakar. Den ser väldigt god ut. Mm.